en shoutout. Alltså, den som... Jag tänkte tipsa Miss Gabby Berg. Hon är skitbra och jättesatt. Hon är... Så. Miss Gabby Berg. Och jag vet, det blir jättefult, men... Ja. Jag tror i alla fall det står som Miss Gabby Berg. Ifall det är fel, men alltså Miss Gabby Berg. Miss Gabby Berg. Hon är jättebra. Så gå in på hennes kanal och kolla på hennes videoklipp, för hon är skitbra. Och hon sminkar sig jättefint allting. Och ja, hon är absolut bäst. Ja. Jag prenumererar på henne och jag har gjort det rätt länge nu. För när jag såg hennes första videoklipp så tyckte hon var jättebra. Hon prenumererade på henne och det var helt och hållet rätt av mig, för hon är skitduktig. Och hon tycker om Justin Bieber. Hon är över 80, jag vet inte. 30, 80. Jag vet inte, men jättemånga har. Så gå in på hennes kanal. Kolla på henne. För hon är världens bästa youtuber. Vloggare. Men gå in på hennes kanal. Så hörs vi. Hej då!